Och Anton Bremer sajnade för ett år. Anton, stort grattis till kontraktet. Tack så mycket. Hur går tankarna kring det här? Nej, det är jätteroligt. Där. Det är väl något man har kämpat för hela året. Och, ja, nu är det skrivet så det är riktigt skönt. Örebro Hockey, vad betyder, vad betyder klubben för dig? Nej, men självklart, jag har ju växt upp här i Färingsbro så det, är, det har alltid varit klubben man liksom har strävat efter. Och det, är, det är hjärtat. Om du jämför du har ju varit i Linköping om du jämför Linköping och Örebro? Eh, nej men Linköping har ju varit på en ganska hög nivå nu i många år uppe i elitserien Men jag tycker Örebro det är minst lika bra. Det ja, känns som att vi dags är dags för att etablera sig. Hur går tankarna eh, kring sommaren här nu då och nästa säsong? Eh, nej men det är ju steget upp från junior till senior så det blir eh, hård träning, lägga på sig några kilo kanske. Så det blir, det blir en viktig sommar. Lägga på såna här kilo, hur menar du då? <laughs> ja, det blir väl lite muskler. Okej, okay, så du ska inte käka upp? <laughs> Nej, det är väl inte tanken. Men du, berätta, hur ser en, hur ser en dag ut för en hockeylirare som dig? Ja, nu på sommaren tänker jag. Ja. Nej, det blir vi gå upp, skaplig tid, träna med laget. Det kan ta en-två timmar, sen åka hem och käka. Kanske ta en fika på stan. Det låter rätt gött <laughs> Ja det är Men det är tufft när man väl kör. Det är stort grattis. Tack så mycket.